försöka förtränga doften av ditt hår. Jag ska skrika så det hörs igenom all grå betong. För här kommer alla känslorna på en och samma gång. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. Då kommer de här och har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har bra inledning utifrån från nummer 8 Sola Wind. Här är 4 Dolly Style. Med som tredje följer favoriten 6 Ale Ale. Galopper för nummer 2 Tyson Rivner. Samtidigt som nummer 8 Sola Wind drar undan det framme i stentufft tempo. Följt av 4 Dolly Style. En bit ner nummer 1 Sagor Griff 6 Ale Ale. Följd av 3 Framont och nummer 7 Selfie Brodde. Kommer upp för att passera 500 meter halvvarvet på en 12,1. I täten 8 Sola Wind som leder med 4 Dolly Style där bakom som tvåa. Sedan följer 1 Sagor Griff 6 Ale Ale. Längre ner 3 Framont liksom 7 Selfie Brodde. Som på sin insida har nummer 5 Gurra Knight. Kommer här ur svängen med dryga 1200 meter kvar. Där framme i täten nummer 8 Sola Wind. Har 4 Dolly Style där bakom i ryggen 6 Ale Ale. Får jobba som etta i andra spår. 1000 meter än 15,2. Strax slutrundan kvar som tvåa i andra spår. Nummer 3 Framont. Lite problem att följa i nuläget i alla fall för nummer 7 Selfie Brodde. Invändigt finns 4 Dolly Style, 1 Sagor Griff. Galopperar i ledningen nummer 8 Sola Wind. Då har vi ny ledare här nummer 6 Ale Ale. Tar över täten. Här kommer nummer 3 Framont. Längre ner också nummer 1 Sagor Griff. Mellan hästar finns... Diskvalificerade häst nummer 8, Sola Wind, Jenny A. Björk. På gång där bakom också nummer 7, Selfie Brodde. Men de har en bit fram till nummer 6, Ale Ale, som leder här in i den sista svängen. Har dryga längden till 3 Framont som följer som tvåa, som tredje nummer 1, Sagor Griff. Provar gör nummer 7, Selfie Brodde. Men det är 6, Ale Ale, som leder i utgången av den sista svängen. Följd av nummer 3 Framont. Här provar 7 Selfie Brodde. Kommer här vid upploppets början med nummer 6 Ale Ale. Som leder här med 150 kvar. 3 Framont provar. Likaså nummer 7 Selfie Brodde. Fortfarande nummer 6 Ale Ale. Som har dryga längden till godo här. Den sista biten in mot mål. Nummer 3 Framont provar. Sista biten med nummer 6 Ale Ale. Nu håller till! Och i fundra sol var dessa kulla kom ifrå. För och var då infrå dessa jord.